Nyman flyger Goblin 570 med sin nya Vbar Controller. Och den avbryts så fort du rör i spakarna. Ja. Det var din första Neo det här också. Ja. Han har inte varit, ute så många veckor. Nej. Jag rökar du varmen lite? Ja. Vet du vad du har? Jag tror han ligger på 2-3 eller någonting, 2-4 nu. Han sticker iväg fort nog. Ja, det gör jag. Timer, 3 minutes. Lite ovant med spakarna och så fortfarande. Ja, det tar ju en liten stund. Ja, det gör det. Jag håller på just nu fram och tillbaka med två radio. Jag har köpt en tredje som jag får i nästa vecka. Jag kommer ju bli helt snurrig i huvudet. Om jag inte är där redan.